Om du gillar att göra YouTube-videos här, som jag, eller du kanske vloggar, eller du kanske intervjuar folk och sådär, så tycker jag du ska stanna kvar. För att jag kommer prata om den här micken. Den är från Sabinetech, heter Smart Mic Plus. Den är liten, kompakt och den är trådlös. Så jag tänker packa upp och se vad finns i den här, vad är det vi får när vi köper den. Och under tiden som gör ju det så tänkte jag kan ju berätta lite först vad som döljer sig här. Vad vi har för goda karameller i godispåsen. För det första så är det ju fullbands 48 kHz stereoljud. 4 nivåer av brusreducering. Pytteliten kompakt som jag sa förut. Väger 14 gram. Realtidsövervakning. Realtidsblandning. Teleprompter. Den har realtidstranskription på 120 språk. Och den stödjer många tredjeparts appar. 6 timmar batteritid så man kan prata länge om man vill redigera länge. 15 meters räckvidd, för det är ju Bluetooth 5.0. Det innebär stadig konnektion. Och den finns i 2 färger. Den finns i svart och den finns i vit. Så om det här kan vara någonting för dig, stanna kvar och fortsätt titta. Jo, innan jag tar bort plasten så kan jag säga att den här mikrofonen, den är ju för iOS och Android. Och den har, som ni ser här, den har ju vunnit 2 priser för Innovation Award. 2 gånger. Så om man vunnit den 2 gånger så kan den ju garantera att den kan leverera med bra kvalitet. Men vi packar upp den. Oj, gör vi så. Oj, vad spännande. Det här är det bästa när man ska öppna någonting. Upp, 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 upp. Så. Ska vi se här. Så, lägger vi undan den här. Då ska vi se. Hej, ja, bort med plasten. Den behöver vi inte. Ska vi se hur vi får ut den här ur lådan. Och ibland är det besvärligt, men man får liksom försöka. Ja. Den var inte stor. Den verkar vara som en liten batteri. Jag kanske har den liggandes där. Batteri. Ska vi se. Här var det. Ja, ni ser ju. Nästan lika stor som ett batteri. Så vi tar ut den. Ja. Den var inte stor. Den har ju en liten check, liten klämma i metall. Och det verkar som om överdelen också är metall. Den har en ingång där för laddning. Det är en sån här USB-mikro. Och så har den en 3,5 mm line-in här. Jag tror det är line-in. Eller line-out. Nej, det är nog line-in. För den ska ju in där. Gör vi så. Eller vi kan göra så här. Så kan ni ju se. Och här har vi då, öppnar vi här. Och vad får vi då? Jo, vi får en liten vindhatt. En liten muff. Den stoppar man ju, får man ju försöka. Som sagt, jag sa ju förut att den hade ju 4 steg av brusreducering. Och de här använder man ju bara om det blåser ute. Då kommer ju den att se till så att man inte hör vinden särskilt mycket. Oj, så, still. Vad har vi mer? Jo, vi har en större vindbössa där. På engelska så kallas ju de här för dead cat av någon anledning. Död katt, jag vet inte varför, men
De som har intervjuat eller gjort en sån här recension tycker att den här är ganska fånig och den går väldigt lätt sönder. Men ja, vi får ju testa sen helt enkelt och trä på den här. Den är ju, ja, den ska ju som sagt, man tar ju bort den här och så på med den. Så vi får ju testa det sen. Så, och så har vi ju laddkabeln, där var det, USB-mikro. Och så har vi hörlurar. Varför har man hörlurar? Varför kan man ha det till? Jo, det har man nämligen så du att om man har på sig mikrofonen och man vill försäkra sig att den är igång, då kan du höra din egna röst i den här när du pratar. Och det är ju bra, användbart. Plus att du kan även styra nivån på micken där så att du inte har för högt och då blir det bara jobbigt att lyssna på helt enkelt. Sen har vi här vad står det här? En manual. Och den var ju, det var inte många sidor. Jag tror det var på många språk också. Och sen har vi vad står det här? Quick start guide, så det är en snabb manual. Å andra sidan, gör vi så här. Den har ju fullt med, ja, fullt med information på hur man kan använda den till vad och så där. Så att, och hur man gör, så det är ju ganska bra. Så det är ju som sagt manual och en till manual och så hade vi hörluren som vi sa förut och den och micken, den viktigaste där. Ja, laddkabel och så har vi två styckna vindmuffar eller vad man nu ska kalla det. Ska se om det finns det någonting mer här under. Jag hade hoppats på ett litet fodral faktiskt för om man går omkring så vill man ju inte, så vill man ju kanske, nej. Jag har sett på tidigare videos här och förr så fick man ju en liten bag. Men det verkar som att det ingår inte. 2023 ingår inte. Men det då, ja. Man får hitta någon liten, ja, bag någon annanstans som man gillar. Men jag kommer nu gå över till appen. Den får man ju ladda ner då så att man kan ju skanna, det står där för iOS eller Android då. Man skannar den till den telefonen som man har. Och så laddar man ner appen och så ska det, när man väl trycker på den på start där så ska det ju komma upp Smart Mic Plus längst ner sökande på Bluetooth. Trycker man på den och så är appen igång. Kan hända att du behöver uppdatera mjukvaran. Men nu går vi över till appen, vad den har att erbjuda. Så går vi igenom steg för steg vad det handlar om. Ja, då tänkte jag att vi sätter igång och går igenom lite menyn i Smart Mic Plus-appen så att ni vet vad som finns där. Så jag tänker att jag ställer den här på bordet, vänder på kameran. Jag hoppas ni hör mig bra. Ska vi se. Gör vi så? Nej, jag gör så här istället. Ja, då tänkte jag skulle gå igenom menyn här på SmartMic Plus-appen. Vi kan ju börja med den längst upp här. Den visar ju, där läggs ju alla videos här som man har spelat in. Och sen kan du även skicka då. Och den längst ner till vänster. Den där, här har du en teleprompter. Där kan du skriva ner all text om man inte är duktig på att komma ihåg och sådär. Så skriver man vad man behöver komma ihåg. Och så läser man upp det bara. Och den trycker man på play där och så rullar ju den texten upp och så läser man. Ganska smidigt. Finns även inställningar på hur stor texten ska vara och hur liten den ska vara och sådär. Plus att du kan även, vad heter det, styra den liksom på skärmen där. Så.
Det är det. Och så, vad är det mer? Jo, så lite färger på vad texten ska vara, om den ska vara orange eller gul och så vidare. Och playbacken var hur snabbt gardinen ska rulla då. Så har du den på max där så går det ju jättefort. Har den på minimum så går det fruktansvärt långsamt. Ja, nu måste jag ju liksom justera så. Där. Och så. Ska vi se här. Ta den tillbaka igen här. Gör vi så. Jag tror jag gjorde lite fel här. Vänta lite. Texten gör vi så. Ska vi se. Så. Så trycker vi på play. Så borde den rulla här. Ja, den var ju väldigt långsam då. Där. Ser ni? Oj! Och som så. Ja. Och bakgrundsbelysningen då. Det är ju som sagt om man vill ha den svarta. Ser ni det? Svarta bakgrunden där. Eller helt transparent då. Ja. Då går vi vidare. Och här kan man lägga in egen text. Det är här man lägger in då. Och så in transportera. Ska vi se. Ja, här har vi inställningar då. Som sagt. Går vi nära där. Så. Sådär. Kanske så man får bra skärpa. Här har vi macken, eller mackens, mickens, iPhones mix, mikrofon, den lyser ju rött och den externa micken lyser också rött. Så den kan man ju ställa in då vilka som ska vara igång. Du kan även ställa in en extra mikrofon. Och även hur du styr intensiteten på mickstyrkan där. Och den monitor, det är då du kör in den här lilla kabeln i hörlurskabeln i mikrofonen och så kan du ju lyssna dig själv på realtid. Och det är ganska bra när man är lite längre bort så hör man ju om man är igång helt enkelt. Så det inte finns några avbrott. Skulle det vara det, då hör du inte dig själv. Så den är ju väldigt bra. Ska vi se, vad är det mer? Jo, och sen har vi mixning då, så kan man mixa med micken där också. Kan ju massa grejer där. Och här har du brusreducering här. Ser ni? 1, 2, 3, 4. Och även mix music. Så du kan även ha musik i bakgrunden om man vill ha det. Ja, då går vi vidare. Sen har vi även lite filter. Finns 1, 2, 3, 4. 5 olika filter och sen har du även smooth beauty och det innebär då att man kan smeta ut ansiktet så att man inte har några rynkor. Gör man det där? Vad har vi mer? Jo, här har vi någonting. Så här har vi som sagt resolution, då är det ju upplösningen på videon från 540 till 4K. Kan säga med en gång att 4K funkar sådär. Så håller till 1080 standard då, liksom full HD. Det funkar bäst. Och så har ni då bilder per sekund. Det är ju 25 till 60 då. Sen har ni video bitrate. Det innebär ju då ekonomi till high. Innebär ju då att high har den högsta bitrate då. Det är för bästa videokvalitet. Och det innebär ju då att då behöver ni ju ha en ganska bra, en ganska stark minneskort. Eller hårddisk i telefonen för den suger mycket minne. Bara så ni vet. Anti-shake finns också om man ska ut och springa sådär. Spring, spring, spring. Så kanske den fixar det så att det inte blir så skakigt. Och videofilformat. Ja, MP4. Är det någon som vet vad det ska vara? Till vilken mobiltelefon? Android är det. Och Move är för iPhone users. Och sen har vi grids då. Grids är ju att man får ju lite, jag vet inte om ni kan se det, men det är liksom ränder så som man kan, om man vill ha hjälp av det. Ibland har man nytta av det. Och sen har vi då image-skalan på bilden då. Oj, ska vi se. Då blir det ingen bra skärpa så. Om man vill ha 16:9, då är det ju hela den här rutan där. Ja, det är det. Eller fyrkantigt eller 4:3. Något annat man kan tänka på är ju då, ska vi se, ta bort den. Ja, den här. Mikrofon bara. Om man vill intervjua folk så gör man det. Och då behöver man ju inte ha kanske den här ringa
Var var det? Kan vi få bort den här? Så man bara pratar som vanligt, som en vanlig mick liksom, god dag, hej och. Så det är ju det. Ja. Video. Där var det tydligen film på gång där, så vi stoppar. Nej, oj. Ja, men så kan det se ut. Och där är den igång. Ser ni? De här sträckor som går upp och ner där. Där kan man ju se om man, när man pratar, att man verkligen får signal. 1, 2, 3. Ja. Och så. Som sagt, och den sparas ju i appen här, eller i albumet här. Och då får man gå upp och leta. Trycker vi där. Och där var ju den då. Och där är den igång. Ser ni? Var? Ja, precis. Och där var den igång. Så går det till. Och vill man sen skicka bilden. Och där är den igång. Så trycker man på den pilen där. Och så airdrop då i detta fallet. Så. Nu tänkte jag att det kan vara lämpligt att gå ut och filma. Kan vara lämpligt att gå ut och filma och se hur det är med micken när det blåser, brus ute. Man vill inte ha ljud i mikrofonen som inte är röst. Så det ska vi testa. Ja, då är vi ute i naturen och jag tänkte jag skulle se hur micken är utomhus. Nu är det ju telefonens mikrofon. Så man ju snappar ju upp alla de här ljuden. Och så det kommer en massa bilar också som ni ser där. Det. Och då försvinner ju min röst givetvis. Ganska hög volym. Och så här låter det ju med telefonens mick. Det låter ganska dåligt kan jag tänka mig. Så vi går över till mikrofonen och ser hur det låter med den. Ja, då kör vi igång igen. Nu har vi Smart Mic Plus. Och jag har ställt in den på noise reduction, alltså brusreducering. På max då, helt enkelt. Och bussen åker förbi och en jävla massa bilar bakom mig åker förbi också. Så att det är ganska mycket brusljud helt enkelt. Så vi får se, ni får säga vad ni tycker. Hur lämna på kommentarsfältet vad ni tycker om brusreducering, hur bra den är. Ja, då tänkte jag att vi gör sista testet här och det är ju helt enkelt räckvidd. Vi såg att det var en Bluetooth 5.0 och 15 meter räckvidd. Så jag tänker att jag går ända upp för backen där och det är säkert 30 meter upp. Så vi får se hur långt förbindelsen räcker. Så jag börjar gå bakåt. Jag tänker jag gör så här. Så. Och så går jag upp. Så vi ser här om ni hör mig lika bra. Jag ser ju att de här stereopinnarna rör sig upp och ner. Sen får vi väl se om ljudet är lika bra. Det är blåsigt väder. Och ja. Ja, så jag fortsätter att gå. Jag vet inte hur många meter det är nu, men det är säkert en 20 meter redan. Hallå, hallå. Jag ser pinnarna. De rör sig bra upp och ner. Än så länge. 1, 2, 3. Jajamän, fortfarande. Nu är vi säkert uppe på. Vad kan det vara? Ja, säkert. 40 meter nu. 40 meter. Där måste det vara 50 meter. Nu är jag hos grannen längst upp på backen. Och här har vi 60 meter. Så jag går tillbaka. Jag går tillbaka. Och så får vi se om ni hör mig på vägen. Jag går tillbaka där. Jag går tillbaka så. Ja, fortfarande ansluten så det ser ju bra ut. Ja, ser bra ut. Så att, ja, jag var ända upp i det vita garaget där. Och det är ju 60 meter dit upp. Så från 15 till 60, det är ganska bra. Så det ger ju en tummen upp till Smart Mic Plus. Väldigt bra räckvidd, måste jag säga. Så där har du den. Ha det bra!